eller? Oj, nu är det bara filma. Nej, det blev ingenting. Yes. Jag har tråkigt besked på Toren. Vi har ett avhopp här. Kartis, han hoppar av på grund av ont i pungen. Ont i knät. Han har lite ont i knät, är lite vek. Så att, lite vek. Han kanske kommer bli smädad. Jag lämnar min säkra finalplats. Smädning är inledd snart.